Hej hej, god jul, önskar familjen Backus. Vi börjar med mig. Chip, god jul. Gizmo säger god jul. God jul. God jul. Och vi kollar på Korn-konsert på julafton. Åh, det var sån jäkla tur att häromdagen kom Slum till Gävle och har stannat. Men nu ser man att här är ju, nu börjar solen komma. Men det är 6 minusgrader. Ja. Ja, som sagt, häromdagen började det snöa, så snön har stannat i alla fall. Men vi hade ju den här fina naturen att både jag och Jennifer varit sjuka i natt. Jag kände väl att jag hade ont i huvudet igår för jag skulle sova. Så bara vaknade vi båda upp mitt i natten och bara, båda hade svajnont i halsen helt enkelt. Så mindre än en timme ska åka till min kusin och äta julmat och sånt där. Så vill jag tacka för att du kom fram och sa hej och tog kort. Det var väldigt uppskattat. Ja. På Ica igår. Ja, det var ett fan till Jennifer som kom och ja, pratade med henne. Jag var så här helt förvånad. Så här, tydligen så kollade hon lite grann på mig också. Så ville hon ta dubbelkort på oss. Så vi var inte helt så här ställda. Helt chockade. Och du suckade, Gizmo. Herregud alltså. Ja. Nej, du fick inte vara med på kortet, Gizmo. Snart blir 8 minuter igen. Nej, men jättetrevligt att träffa ett fan. Eller ja, till Märta framförallt. Så det var ju jätteroligt. Fan. Just det. Anledningen till att jag filmar nu är att jag ska köra julklappsöppning och lite sånt på den här videon. Och jag har fått en grej. Det är en jävla svår grej idag, kan jag säga. En sån här kan visa packning här. Sån här upplåsbar ölglas där man kan förvara drycker. Kan förvara. Erik gick förbi. Ja, ja. Det var inte som det. Jag vet fan. Ja. Massa drycker i. Så ja, det kan vara allt från mjölk, saft, öl, sprit, whisky och Pepsi. Nej. Men ja, jag ska man skulle ha den på att tala om vi får flytta dem där. Ja. Jag har börjat blåsa lite idiotisk som jag är. Men det kommer det till klipp när den är uppblåst och grejer igen. Så. Åh, skulle behövt halstabletter. Ja, fan halstabletter. Jag får köra en gammal klassiker hos David. Alla säger att man ska ta lite whisky när man är lite kli i halsen nära. Det har fan aldrig gjort. Och folk säger att det hjälper, men det tror jag fan inte. För whisky är rivigt. Gjort. Whisky är rivigt i halsen, så jag vet inte fan om det hjälper. Gör det det? Jag har svårt att tro det, ja. Jag tror det hjälper bättre om man dricker kall mjölk. Det snöar igen. Men som sagt, nu kommer en fortsättning, så stäng inte av. Kommer fortsättning. Vi kanske filmar när vi är där och det får det fint. Just det. Jag ska inte säga hejdå för det kommer ju mer nu. God jul och hejdå. Nej, inte god jul och hejdå. Inte hejdå. Det kommer ju fortsättning på en gång nu. Stanna och titta. Hejdå. Nej, inte hejdå. Tillfälligt hejdå. Puss puss. Tillfälligt hejdå. Hejdå, puss puss. Puss och kram och nyp i pungen. Nyp i stjärten. Puss, puss. Och glöm inte, när det är julafton, lyssna på Onkel Konkel, gammaldags jul. Tjo, nu har vi käkat lite julmat och inväntar Kalle med en julöl. Äter jättegott.
Krepsen var god. Mm, ja, allt var något tyckte jag. Ja, jag råkar bli. Pinsamt. Ja, Kalles planka om 10 minuter. Se hur mycket de har skalat bort, vet du. Skål. Ska jag göra det. Ja, var det bra. Kommer fortsättning och sen. Tjena. Fortsättning från igår, eller julafton, eller hur det heter. Jag och Jennifer är dödssjuka. Eller så här, dödssjuk var på en riktig förjärtlig förkylning. Så, ja. Jennifer har ont i ryggen och hela köret och förkyld. Jag går knappt allting. I sängen i morse. Ja, så. Jag lägger åtta. Ja. Jävla ont. Fick handla. Fått handla lite idag. Massa. Sa på apoteket. Ja, nu har man satt man klara sig under till nyår. Nej, men vi ska bli friska snart för. Eller friska och friska kommer jag aldrig bli. Jennifer Sirra kommer på måndag, tror jag. Ja, måndag. Sen så några dagar senare kommer hennes brus. Oh, fuck. Ah, vad snitt. Men tänkte visa vad jag har fått i julklapp. Fint pengar från farsan. Trevligt. Har väl några hundra kvar. Gick på räkningar, vet du. Så det var ju kul ändå. Få betalt ändå, liksom. Och så... Ja, just det, jag visar den här. Så jag blåser upp. Så vi tänkte blåsa upp den där och fylla en bis och grejer där. Åh, Jasmina. Hennes brorsa är här. Kan man ha en riktig filmkväll och... Åh! Fan. Det blir ingen fräsch video här. Sen har jag fått... ta min hemmapela. Sunset Overdrive. Håll på att lida det nu. Jag vet inte. Jag har svårt för... Jag har svårt... Va? Ja, jag tänkte visa det. Kul spel. Svårt som fan. Fast det är få knappar man behöver kolla på. jag ska. Det är kul. Och så har jag fått sängkläder. Inte vilka sängkläder som helst. Jag vet inte. Turtles, motherfucker. Det är så olika sidor. Någon annan sida. Här vill jag ha. Gamla Turtles. Hon har en med Frost. Fick hon mig och jag fick en Turtles. Så det är jättekalas. Nu ska jag ta en energidryck. Dricka och... Jag är törstig, jag vill ha julmust med is. Nej, jag får fan julmust. Det är easy. Där. Kolla på Big Brother och gurkan och käka kebabpizza. Jag blev mätta på kebabpizza då. Sunset Overdrive, massa energi i spelet. Och självklart det är när man spelar. Ja, jag ska fixa det där till frugan nu så. Ni får ha det fint så länge så hörs vi. Ta hand om er och hoppas ni fick en trevlig julafton. Och tjo och tjim, allt sånt där. Glöm inte att käka till storknar till nästa år. Ha det gött. Peace.